om ni vill köpa coins för Team of the Season, gå in och kolla MMOJ, länken är i beskrivningen. Tjena allihopa och välkomna till den nya serien som är Fatal, som jag gör med 7 andra youtubers igen. Jag gjorde en i februari och bland annat Walter gillade den serien och många andra gillade den serien. Var bland min populäraste serie, tror jag. Jag tror det var min populäraste serie jag någonsin gjort. Så jag hoppas ni kommer gilla denna, du är med Walter. Och det är alltså Team of the Season Fatal. Man måste ha en Team of the Season spelare, så jag valde Team of the Season. Bola C kunde välja nästan vem jag ville, så jag valde Bola C. För jag gillar Sweat och han är riktigt Sweat King. Och eftersom det var ett tag sedan vi gjorde Fatal-serien i februari, så har jag tror jag har mer än dubblat mina prenumeranter sedan dess. Så jag tror vi behöver förklara reglerna en gång till. Och den här gången kommer det vara så att när jag gör assist med Bola C får jag 40k in till den här banken då som man har, som man kommer köpa spelare till nästa episod med. I min Fatal-serie med Ronaldo Timodier så var det så att när han gjorde mål som jag fick 40k, alltså 10k plus. Men eftersom han gjorde 4 mål den här säsongen och 11 assist, så tänkte jag att vi kör på assist. Och om man gör mål med en annan spelare så blir det 30k. Bara, om till exempel Agbon Lord passar till Dyer så blir det 30k till exempel. Och så blir det såklart minus 30k om jag släpper in ett mål. Och så får jag 30k om jag vinner på straffar och minus 30k om jag förlorar på straffar. Och jag måste möta någon med 100 i kemi. Och i slutet av varje episod kommer ni få välja mellan två alternativ som består av 2 spelare innan budgeten som jag har fått in under episoden. Så det är väl alla regler ungefär. Hoppas ni förstår det, det finns i beskrivningen med. Det finns även en länk till alla 7 andra youtubers som också är med i den här serien. Nu måste jag förklara allt nästan, annars det är nästan övertydligt känns det som. Japp, jag tror jag är ganska färdig med att beskriva serien. Så att vi drar igång första matchen, se vem vi kan få. Det här är då mitt starterlag som silverspelare, sen ska man bygga då ett med guld. Eller behöver inte vara guld, står inget om, men det är det som är det bästa, så det borde man ju ta. Och vi har äntligen hittat en motståndare efter typ 10 minuter. Presto Puma FC och Wellington Informia, ett silverlag. Kom igen, Dyer, jag har inte kört en enda match med det här laget. Kom igen, slå den, så jag nu kommer Bola C, snälla, nu blir det 1-0. Han med sina 4 stjärnor i fel fot ändå. Ja, det där var inget bra gjort. Bra Dyer. Ja, nu blir det väl 1-0 för honom. Ja, det är i princip första målchansen på hela matchen. Jag vet inte vad det är som händer i den här matchen. Så jag Agbon Lahore. Så jag kör. Kör hela vägen. Var det... Här är han, ja. Domaren. Så ja, bra Agbon Lahore. Äntligen straff. Vem är bäst i laget nu då? Ja, det är ju Bola C, så är det ju helt enkelt. Yes, det kommer bli Bola C. Ja, det blir ju mål, så är det ju. Åh! Åh, jävlar. Åh, jag trodde jag skulle missa och inte få någonting. I alla fall, vi ligger på 0 nu. Riktigt skönt. Plus minus 0. 30 plus där, så ja. 1-1 i paus, så ja. Ni ser, det har inte hänt någonting i den här matchen typ. Kör nu Agbon Lahore. Lägg. Ja, det är sent. Va? Nej. Mål. Åh, herregud. Så jag Bola C kör nu. Han glömmer bollen. Så ja, och så lägger vi in den. Nicka då, varför? Han är inte med för 5 öre, den där jävla Diame, så ja. Kör nu Bola C. Ja, nu gör vi mål. Nu gör vi mål. Ja, herregud. Har vi Diame? Där har vi mål nästan. Bola C. Offside tydligen. Kör nu Bola C. Ja, vi drar ett skott nu. Bola C 90:e. Att vi inte har gjort mål är ju helt sinnes egentligen. Nu har vi han som kan. Han kan inte, kolla. Nu. Ja, men vad? Men varför? Så ja. Nu. Nu kommer han där, Diame. Nu mål måste. Nästan helt otroligt hur det kan bli straffar i en sån här match. Vi har säkert 8 skott på mål. Och får bara in 1. Redan missat en straff. Bola C skjuter samma håll ändå. Säker på det. Ja, så jag 1-0.
Får ändå 30k om vi vinner där, så kom igen. Upp till höger. Och då har vi det, ja. Snälla nu, Agbon Lahore. Skjut till höger den här. Så ja, 2-0. Gabriel Agbon Lahore. Skjut till höger igen. Så ja. Jeskeläinen. Nu har vi Dyer här sista. Skjuter vi lågt till vänster den här gången. Så ja, 3-0. Nu måste jag ha vunnit det här. Utan mitten. Spelar ingen roll, kom igen. Cleverly, sista ordet. Cleverly skjuter krysset nu, högra krysset. Har vi det, ja, äntligen. Vinst, 30k har vi gått plus. Vinst på straffar i första matchen i serien. Borde vunnit med typ 3, 4, 5-1 kanske, men i alla fall vinst, 30k. Andra matchen nu, borde vi, tycker jag vi borde kunna få in lite mer coins den här matchen. Har vi hittat direkt faktiskt Feed the Asian, Brazil och yes, det är ungefär likadant lag i brasiliansk. Men vad fan var det som hände? Jag trodde jag hade bollen. Rickardsson. Så ja, då har vi Cleverly. Måste vara 1-0. Så ja, Tim eller Tom Cleverly vinner vad han heter. 1-0 just nu, 60k i budget. Riktigt viktigt, nu måste vi bara få in några fler. Så ja, kom igen, ge mer. Vi dyer där ute också. Nej, vi vänder kant. Yannick Bolasi. Nathan. Så ja. Ja, vi lägger. Snälla gå in. Så jag, bolla år. Har vi den? Man kan nästan tro att det är han som är fatal-spelaren. För jag vet inte vad han gör. Bolla sian är ju helt frånvarande. Om ni hade varit i skolan hade det stått så här på honom efter lektionen. Närvarande men helt... men ej delaktig. Jag vet inte vad han gör, i alla fall 2-0, 90k nu, Agbon Lahore 2-0. Så ja, nu måste det bollas i. Nu måste det visa. Här kommer ju aldrig bli straff. Vänd domaren. 2-0, kan jag inte säga att det var den bästa matchen jag någonsin spelat. Men 2-0 och 60k från den här matchen, 90k totalt. Jag kan ju inte säga att det var de två mest underhållande matcherna jag har spelat i min karriär av FIFA. Men i alla fall, 90k får vi i budgeten. Det kommer finnas två förslag, två alternativ i kommentarerna. Den som får mest likes är de jag kommer använda till nästa episod som kommer vara nästa söndag. Men tack för i alla fall för att ni kollade på videon. Gilla, gilla direkt, kommentera om ni tyckte och prenumerera om ni inte vill göra det. Och följ mig på Twitter, Ossa The Wardian. Ha det. Nu sitter jag här och gör den här videon.